Fyra dåliga broddan, den som öppnar snabbast. Fyra dåliga broddan för två Global Fragrance. Galopp hade vi för tre Gosa Gosing. Fyra dåliga broddan. Utvändigt sex Olivia Bourbon med som tredje två Global Fragrance. Galopp hade vi även för sju Charma. Ur svängen med fyra Dahlia Brodda i ledningen 500 km tiden 09,7 6 Olivia Bourbon. Utvändigt tredje två Global Fragrance, då är sex Olivia Bourbon ny ledare. Längre ner som fjärde fem Pretty Belinda följs av nio Fascination IT. Därefter ett Arigato. Åtta Screen and Time Limit en bit ner, även 10 Great Pride. Ledande 6 Olivia Bourbon, hon kommer upp till kilometertiden 11,5. 6 Olivia Bourbon före 4 Dahlia Brodda, 2 Global Fragrance utvändigt fram där i andra spår, 5 Pretty Belinda som i sin tur följs av 9 Fascination IT. Tredje ytter då för ett Arigato. I ryggen följer åtta Screen Time Limit. Två Global Fragrance, 10 Great Pride med där på innerspår ut på långsidan. Mindre än 700 meter till mål. Främst 6 Olivia Bourbon. 6 Olivia Bourbon, 5 Pretty Belinda är där på utsidan. Här kommer ett Arigato en bit ut i banan. Samtidigt som 5 Pretty Belinda är ny ledare, galopp Olivia Bourbon, 5 Pretty Belinda på utsidan, ett Arigato. Längre ut i banan, 8 Screen Time Limit. Vi har den här utgången av svängen, alldeles strax är vi vid upploppets början. Här kommer 8 Screen Time Limit emellan 9 Fascination IT. Invändigt även Pretty Belinda. 8 Screen Time Limit, Pretty Belinda. Detta är hårt i mål.